Här står jag vid altaret i Växjö domkyrka, på den plats där det har legat en kyrka i nästan 1000 år. Altaret i kyrkans mitt är en symbol för trygghet och fasthet. Från den här platsen räcks evangelium varenda söndag i form av bröd och vin till en värld som längtar efter frihet, mod och liv. Altaret är till sin natur vänt mot världen. Nu är det skärtorsdag och vi har just firat skärtorsdagsmässan. Som vanligt är altaret avklätt, naket, enkelt, och vi står på tröskeln till att fira kristenhetens största helg, påskhelgen. Under påskhelgen läser vi evangeliet som till det yttre handlar om hur Jesus går vägen från död till liv, från kors till uppståndelse. Det är en sorts urmänsklig berättelse som jag tror att nästan alla människor kan känna igen sig i. Det handlar om just det där, vägen från sorg till glädje, från förtvivlan till nytt hopp, från mörker till ljus. Eller för att tänka lite mer konkret så handlar det om hoppet om fred för den som lever i krig. Om en trygg framtid för den som flyr och letar just efter en ny framtid. Det handlar om att hoppas på och längta efter att sorgen ska vändas i glädje, och att det inre mörkret, eller det man kämpar med i sitt liv, liksom ska ge med sig och vika, och att man ska kunna gå en ny ljus framtid till mötes. Den urberättelse som det handlar om, Jesu väg från kors till uppståndelse, handlar om ditt och mitt liv. Precis som i många av våra kyrkor så stänger vi altarskåpet på skärtorsdagen. Det blir liksom som en påminnelse om att vi inväntar någonting. Visst skulle vi kunna tjuvkika, liksom öppna altaruppsatsen lite grann för att titta in. Men vi gör inte det. Utan under de här 3 dagarna så är altarskåpet stängt. Vi dröjer i det som är livets mörker, i smärtan, i det som är svårt, för att invänta det som kommer. Hoppet är en viktig grundkategori för en kristen människa. Att hoppas att det som är svårt ska vända. Att hoppas att livet ska återvända. Att hoppas att mörkret ska ersättas av ljus. Och allt det gör vi med Jesu löfte i ryggen. Han som säger: jag är uppståndelsen och livet. Och med de orden vill jag önska dig en välsignad påskhelg och sedan en glad påsktid.